Känner igen den där rörelsen? Ja, det är va? Åh, bonusmaterial! Blooper. Ja, gick den sönder? Ja, men... Där var det stora och grejer. Sorry? I have no idea what I should do. Vill du posa får du gärna göra, det kommer inte vara något ljud på sen. Eller det kommer vara mycket. Men... om det igen, det är kameran. Nu så gör vi. Redo? Nu förstördes vattnet. Oj, här. Ska bara vänta på dem där som nu. Nu kör vi. Oh, han heter Glenn och han heter Glenn. Han heter Glenn och han heter Glenn. Han heter Glenn och det där var en hon. Hon heter Glenn och han heter Glenn. Han heter Glenn. Nu har det varit lite jobbigt. Sitter ballongen fast förresten eller går det att ta av den? Sitter fast. Okej. Pass! Inga kameror! Hemligstämplat! Hemligstämplat! Det är en engelsk film. Okej, vi tar om det. Hemligstämplat! Inga kameror! Hemligstämplat! Secret! Classify, classify, classify! You're under arrest! Då gör vi ett nytt försök utan ballong. Redo? Landar tror jag dock, men det beror lite på hur man klipper sen. Ja. Tänk på att jag kommer gå runt igen nu med så att ni vet det. Ja. Oj, förlåt. Ja. Jag får göra om det. Jag kapar ditt huvud lite där. Jag kommer svepa runt dig i 5 sekunder ungefär, sen går jag tillbaka. Så du får gärna följa kameran med blicken eller någonting också. Är den där kassen en del av... Den vill jag också följa med min blick. Ja.
Vi gör om det gick en gubbe. Vad sa du? Det var en kille som gick i vägen så jag får göra om det. Då kör vi. Nu står jag här på Comic Con. I'm standing here at Comic Con Sweden now, and this is what you're about to experience. Now it's the third day on this mesa. Yeah. Oops. That was just personnel room, so I'm not even gonna go in there. 30 though. There are even more balloons now. It's a total massacre now. Lots of innocent girls have died in the floors here. Light-knappen då. Oh. Där var den. So it's hard to see what's in here. I gotta turn on the light. Whoa, there's a stair. On the top floor of this skyscraper, there is a stair leading down. Oh my god, what is this place? Why the hell do they have this on a hotel? There is something. Nope, nothing in there. Comic Con 2014! Kom inte på något ljud. Oh shit! Oh shit! Oh shit! Oh shit! Get over.
my god. It's pitch black in here, but I think I can use this. What the fuck? So for some reason they have a stair in... Fy fan vad dåligt det blir. Jag får ta med det där sista de gick i vägen. Det är en folkmassa där, jag måste vänta tills de går iväg. Kolla in i kameran eller rör er eller gör någonting. Men ska ni stå långt ifrån måste jag gå ganska långt ifrån. Redo? Oj, det här är väldigt långt ifrån. Den här kameran har för hög zoom så ni står för långt ifrån varandra nu. Okej, kan vi vara närmare? Ja. Redo? Då kör vi. Nu kör jag tillbaks igen också. Ja, när de har flyttat på så. Nu kör jag. Tror jag kör. Nej. Nu kör jag. Ja. Vill du göra någon rörelse när jag kommer från det hållet också? Ja, visst. Hey. Den är bara lastig. Jo, den håller på att gå sönder lite där. Det var för att de knuffade där så den lockade. Ja. Jag såg inte ens att det var någon som knuffade, men... Jag håller den så här. Ja, det funkar. Ja. Oj, jag är inte blöd. Redo? The other direction. No. Follow the camera with your head and look at into it. Or do a pose or something like that. Whoa. Yeah. Are you ready? And on the way back too. Men de måste gå på det. Ja, det funkar. Så kommer jag filma på tillbakavägen med så jag går fram och tillbaka så att ni vet. Det. Ja, jag kommer filma på tillbakavägen också. Ja, redo? Ja. Då kör vi. Oj, ni står ganska långt ifrån varandra. Ja. Gärna. Tack. Var det där ett medvetet garv som kom här på... Va? Va? Är det stort här? Jag kan ta om det en gång till. Ja, nu tar jag från det här hållet en gång till för det har varit jättekonstigt. Ska
Okej, vi ska flytta lite så jag kan gå här bara. Jag vet ni försök. Det går inget bra där. Ja, skilja lite. Ja. Ursäkta, ni flyttar lite där. Nu så, tror jag. Jag tar om den sista en gång till. Va? Ja. Nu är vi ett nytt försök. Ah, vänta, jag får göra om, jag råkar kapa av ditt huvud lite. Visste inte att du skulle gå framåt. Yes. Redo? Prata med mig, jag hör inte, jag ser inte. Sa du? Prata med mig, jag ser inte. Ja, jag kan göra något konstigt ljud eller någonting. Hej! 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 Hej!